Årets Syrisas stipendiater, det är violinisten Daniel Losakovic och mezzosopranen Emma Sventerius. Daniel är en sällsynt begåvad violinist som redan nu, alltså nu, vid 16 års ålder har stora internationella meriter på sitt CV. Han har framträtt bland annat med Moskvas filharmoniska orkester, Orchestra National du Lyon, Royal Liverpool Philharmonic och studerar för närvarande i Karlsruhe för professor Rosin. Sommaren 2016 signerade Dahl ett långtidskontrakt med Deutsche Grammophon och blev därmed deras yngste artist. Det är en liten tråkig nyhet, det är nämligen den att Daniel inte kan vara här idag eftersom han har just framträder i Italien. Stipendiet kommer därför att överlämnas till honom vid ett senare tillfälle, men vi ska ändå få ett litet smakprov på hans talang i en liten film som vi spelade in i vårt kontor på Strandvägen för en kort sidan när han besökte Stockholm senast. Så nu får vi lyssna på honom, inte onaturell men riktigt ändå. Fantastisk kille. Hej Anders, hej Valumner och alla i publiken. Tack så jättemycket för det här stipendiet. Jag är otroligt tacksam. Det är en stor ära för mig att få det. Det är väldigt tråkigt för mig att jag kunde inte vara med er idag, men jag ser fram emot min konsert i Girista kyrkan. Jag hoppas, Anders, att du har en väldigt bra och trevlig födelsedag imorgon. Hoppas ni alla har en fin kväll.
Det kanske är roligt att veta vad han spelade. Han spelade Allemande ur Bachs partita nummer 2 för solo och violin. Och som han själv sa, vi ser också fram emot hans stipendiatkonsert i Iresas under kommande säsong.